Champions, hörni, det här är ett minigamespel på Roblox med tre stycken lag. Vi har The Gentle Toads, The Round Alpacas och The Dangerous Limes. Vi är nu här i Rock Slide och vi ska alltså stanna kvar på de här lådorna samtidigt som stenar alltså flyger på lådorna. Kom igen nu, grodorna. Yes, där föll de. Hörru du, vi måste vinna det här, okej? Se upp. Oj, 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 nej, nej. Runda två. Okej, så det är alltså fyra stycken runder totalt. Och jag blev knockad direkt. Kom igen nu, klara här har ni. Och jag skulle inte vilja stå på den där pelan nu. Oh, de blev bläsade ner i havet. Och där föll sista personen. Runda tre den här gången. Nu ska vi sätta det här alltså. Så det börjar med de här små stenarna och sen blir det bara större och större. Men alltså, de här är nästan dödligare för att de är så små och de flyger snabbt liksom. Okej, det här föll rakt under mig. Nu kan jag inte gå tillbaka dit. Eller? Nej! Varför hoppade jag? Alltså, det går så sjukt fort här. Och nu är vi alltså på sista runda här. Jag har ingen aning om hur liksom, vi ligger till nu. Men vi ska försöka överleva. Om vi bara står här i mitten. Dum plan. Riktigt dum plan. Oh, vi leder med 3845 poäng. Let's go. Nästa minigame är Falling Pads Push Fight. Och nu tror jag att det är lite mer kompetitivt för att man ska typ knuffa varandra. Knuffar du för? Jag skulle aldrig knuffa någon. Obama gör såhär. Nej, Obama, varför knuffar du ner mig? Obama, varför knuffar du ner mig? Den här gången ska jag knuffa ner dig. Du ska få igen för förra gången. Obama, ska ner i vattnet. Nej. Jag tror vi fick det av varandra. Kom igen nu då, nu är det bara tur här. Det där är min lagkamrat. Nej, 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 nej. Oh. Sista rundan nu då, nu gäller det här. Nu gäller det här. Nej, nej, mamma går inte på mig igen. Snälla. Yes, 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 folk börjar falla. Bort är min lagkamrat? Där borta, där borta. Jag tänker att om vi håller ihop så kanske vi kan knuffa ner resten. Eller hur? Vi måste samarbeta. Det är du och jag, Sayed. Det är du och jag. Så bakom dig, det är en lime här. Det är med limen. Det är med dig. Yes, så ska det se ut. Och ni säger igen, vad gör vi? Nej! Oh, vi leder fortfarande, all right. Jag känner att jag gör jättedåligt, så jag har ingen aning om hur vi leder. Vad är det här? Sumobrottsning? Oh, snap! Okej, man ska ha sista personen på plattformen och allt fick också åka samtidigt. Nej, men gud. Jag var först jag såg det. Okej, så jag packar det. Det är de som håller på att vinna nu, så att vi måste göra oss av med de här tre. Oj, oj, oj. Okej. Och ner mer. Oj, plattformen blev mindre också. Oh, snap. Oh snap, vilka är som inte på mitt lag? Du är inte på mitt lag, och du är inte på mitt lag. Yes, vi gjorde det. Vi vann. Vad är det här nu då? Picture match, okej, okay. Vi har tre stycken plattor så jag tänker att vi kan dela upp oss. Jag måste bara göra den här formen. Nähä, okej, jag måste hoppa på dem, jag förstår. Sådär, aj. Och sen ska vi se här, vi ska hjälpa till lite. Nej, men vad gör du? Det ska inte vara någon linje där. Det ska inte vara någon linje. Nej, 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 vad? Alltså, du saboterar ju ut med dig. Du är inte med på vårt lag. Okej, vi har fortfarande tid, vi kan reparera. Nej, men sluta hoppa runt. Vad, du förstör ju bara. Nej, vi förlorade. Vad är nu detta? Plinko? Jaha. Försöka landa en multiplayer. Jag tror inte att man kan försöka så mycket plinko. Det är väl bara tur. Åh, du får välja position här. Okej, jag tänker att jag vill droppa där. Gud, vilka ljudeffekter. Okej, multiplayer nu då. Kom igen, multiplayer. Multiplayer. Nej, nej, nej. Åh, vi hamnar ingenting. Framför oss har vi nu ett minfält och mitt lag. Jag tänker att vi låter de andra gå först, okej? För att vi måste ta till andra sidan utan att dö. Oj, oj, oj. Men gud. Alla måste sparka rakt ut. Nej, men gud, vad händer? Oj, oj, oj. Okej, okej. Alltså, jag tar skada från alla andras explosioner. Det här är ju livsfarligt. Kan ni bara gå över? Bra, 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 bra. Då vet vi. Vi kan gå till det här hållet. Alltså, det här är totalt kaos. Jaha, de som är här uppe, de får kasta stenar på bomberna. Alltså, vilket minigame. Runda två. Och då kan jag bara springa för livet här. Yes, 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 yes. Okej, oh, okej, okay, okej. Okay. Vi kan klara det. Vi kan klara det, kanske. Yes, yes. Okej, okay, då ska vi kasta sten. Vi ska kasta sten på de andra. Yes. Vi spränger upp dem. Oj, oj. Ska vi tillbaka? Vi ska tillbaka. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Åh. Oh. Nej, alltså, jag fattar inte riktigt hur minigamesen funkar. Det är så kaotiskt. Vad ska över? Nu är vi liksom andra sidan här. Och nu kan vi börja kasta stenar på alla andra som ska förbi. Och sen nu vänder det. Så nu ska vi typ tillbaka, gissar jag. Åh, herregud. Nej, jag dog. Vi är nu i en dödslabyrint och det är jag som är jägaren. Eller mitt lag, rättare sagt. Så vi ska helt enkelt mosa alla andra små filurer. Vart är hela? Har vi redan tagit dem? Och nu är det dags för oss att överleva här. För nu är andra laget som är jägare. Jag tror att jag stannar här.
Det var typ en säker plats. Ja, det var att hänga här helt enkelt. Oh, eller inte. No, nej. Spring för liv. Let's go. Och nu är det Dangerous Lime som är Hunters. Jaha, nu är det 4 personer. Det var en förra rundan. Det känns inte jätterättvist faktiskt. Oh. Okej, vi kommer undan. Och sen tänker jag att vi går bort hit. Oj, folk faller som myror. Nej, gå inte hit. Och är det vår tur igen. Och vi ska smälla alla här borta här, ni kidare. Yes, smäcka till dem. Smusha ner dem till pannkakstig. Dig, smitt. Ja, vänta nu. Det kommer ett fjärde lag med en person. Det är spökbollsdags. Och vi ska köra mot lila laget. Okej, att vi bara ska... Nej, jag har inte ens plockat upp den. Vi ska undvika att bli träffad. Men alla vi lever ju, så att det är positivt. Det är bara att vi måste göra oss av med de här två. Yes, en är ute. Det är bara du kvar. Nej, jag missade. Oh, men du träffade. Vi måste ta det här. Smäck. Yes, vi fick några. Nej, och någon fick mig. Kom igen nu, det är bara en person kvar mot två. Du klarar det här. Man vet ju känslan om man är ensam kvar i spökboll. Det är intensivt. Det är nu det gäller alltså, Nej, du fick upp bollen för mig. Okej, men det är lugnt. Är det bara en person kvar? Det är bara kvar. Vi tog ut hela deras lag sjukt fort för att säga. Sådär. Okej, här har vi det. Sista rundan mot lila laget. Här är många bollar. Yes. Bara smäcka till dem. Okej, en person kvar. Har vi några bollar? Eller kastar vi över alla? Vi kastar över dem. Kom igen då. Du måste skjuta tillbaka. Du kan inte bara stå och hoppa där. Ja, så kan man också göra. Man kan bara stå och dansa. Och så faller det bara så och kolla på. Vänta, du har en boll. Kasta den. Ja, vi vann. Och vi har vinnare! Yes! The Gentle Frogs kom etta. Eller Toads var det kanske. The Gentle Toads. Ej, bra jobbat hörni. Jag fick inte någon krona, men ni två fick kronor i alla fall. Så det är schysst.